morgon på er och välkomna till en ny video. Alltså, jag har gått och blivit med hund. Hej, är du fin? Här har vi Cookie. Kolla vad fin. Ja. Gud, så himla mysigt. Det här är min... Nej! Ja. Kom Cookie. Ja, kom. Det här är min grannes hund. Och ja, alltså, du är inte så gammal. Hon fick ju dig... Du är inte ens ett år, tror jag. Och det... kommer inte ihåg exakt hur gammal. Det får fråga Agnes. I alla fall en cockapoo. Alltså cockapanny slash poodle. Så himla gosigt. Men det är så himla mysigt i alla fall. För att hon här brukar alltid ha henne. Hon heter Cookie på hennes kontor. Men nu så fick hon inte ha det eller vad det var, så hon behöver hundhjälp om dagarna. Och jag har ju hundcraving, så att jag ska nu börja hjälpa till om dagarna, så ska vi bli bästa vänner, Cookie, jag. Så att jag tycker det är så mysigt, det här är min första dag jag ska ha henne. Vi får se hur det går, eller hur, gumman? Och Agnes kontor är supernära här, så skulle det vara någonting så är det ingen fara. Men jag är så taggad på att se hur det här kommer gå, det hade varit så mysigt. Åh, nu fick du stöd. Om vi kunde liksom skapa väldigt bäst relation, du och jag. Men ja, jag har i alla fall gått upp, gjort mig frukost. Och jag tänkte bara ha en mysig morgon med dig. Ska vi mysa lite. Sen är det superfint väder, så vi kanske ska ut på en promenad. Ja. Mm, så bara kommer till nu då. Jag håller på att göra mig alltså lite fräsch för att ta mig an den här dagen. Det är superfint väder ute. Sen går jag ut och promenera med Cookie och sen går jag och sätter mig och tar lunch. Städerskan ska också hit, så att det är perfekt att ta sig iväg. Och jag måste bara få lite lite fucking färg. Medan jag gör mig lite i ordning här med framför mina, jag har alltså lite nya såna här grejer och lite annat, så tänkte jag faktiskt presentera videons samarbetspartner, som är Lyko. Och ni vet ju att Lyko är ju världens bästa sajt. För Lyko har ju ett jättestort sortiment med över 55 000 olika skönhetsprodukter. Alltså hur bra. Och det är allt från hårprodukter till smink, till hårvård, till hudvård, doft, men också liksom till hemmet. Och det jag älskar med Lyko är att de har typ allt som man behöver. Men det är också att de har snabb leverans, de brukar ha bra kampanjer. Men alltså Lyko kan man vara lite på. Det finns liksom inget bättre än Lyko, så jag älskar att jobba med Lyko. Och jag brukar ju ha rabattkod till er och sånt där, men not today. För idag tänkte vi göra en lite roligare grej. Vi tänkte faktiskt tävla ut ett presentkort till någon av er. Hur bra? Okej, så hörni, jag kommer nu berätta lite om tävlingsreglerna för att vinna Lyko presentkortet, som är på 1000 kronor. Så det är ju verkligen så bra. Och för att då vara med och tävla i den här tävlingen, så ska ni följa mig och Lyko på Instagram. Och det här är min Instagram och det här är Lykos Instagram, så vi går in och börjar följa oss. Ni ska gilla den här YouTube-videon. Och sen så ska ni kommentera under min YouTube-kanal här på denna video ert Instagram-namn, så att jag enkelt kan kunna kontakta er via DM. Och sen får ni gärna skriva något roligt, eller bara någon rolig emoji, eller någonting kul. Och sen kommer jag då om exakt en vecka bestämma en lycklig vinnare. Och jag kommer både berätta det här på YouTube, och så kommer jag lägga ut det på Instagram. Och så kommer ni få ett presentkort på Lyko på 1000 kronor. Hur jäkla nice. Och då tänkte jag bara snabbt visa. Alltså, det här är ju min favorit foundation som jag brukar alltid beställa från Lyko. Och det är Even Better Glow Clinique. Och jag har färgen C
CM58 Honey. Den brukar ni fråga efter. Men, och sen beställer jag också hem, som ni såg nu, såna här klipp. För det har jag alltid velat ha. Du vet, när man sminkar sig och man har utsläppt och inte vill förstöra frissan. Äntligen har jag såna här klipp. Så det beställde jag från Lyko. Och sen så beställer jag min favorit. Det här är en sån här spray från Ritual som man sprayar liksom i hemmet så att det ska lukta gott. Och min har precis tagit slut, för jag har haft en sån här innan. Så att jag ville passa på, så att jag vill alltid ska lukta gott i mitt hem. Det är bara ett måste, så känner jag. Gud, den här var så stark. Jag kan bara sänka. Så. Och sen beställer jag hem samma, i typ samma doft. Också från Rituals, mitt favoritdoftljus. Så här har jag haft, ända sedan jag flyttade hit så har jag beställt det från Lyko i omgångar. Men det håller svin länge, så det är kanske mitt tredje eller fjärde på typ 2 år. Och då har den brunnit hela tiden. Så att, den är så fin också. Älskar den. Så de har ju massa saker för hemmet, svinbra. Sen beställde jag hem för att jag vill satsa lite på hårkvaliteten. Lite Olaplex, mina är slut, jag ville ha hemma. Olaplex shampoo, Olaplex balsam. Så det är skitbra att ha hemma. Och just det, sen beställer jag också hem naglapptorgsmedel från Lykos egna märke, bara för att. Men det roligaste jag faktiskt har beställt hem, men det är också för att jag har blivit såhär en TikToker now och tycker sånt är kul. Så har beställt hem en ny fräsch ring light, så här, som man kan ha mobilen. Och den har ju alltså massa olika såna här, och man kan höja och sänka. Ja, ni ser, svinbra. Och det, de har massa sånt inne på deras hemsida. Och jättebra pris. Sen beställer jag också hem en vanlig, för det här är ju ingen spegel. Det där är ju bara en ring light som man kan ha med mobilen. Sen beställer jag hem en sminkspegel. Hur nice, jag kan sitta här och sminka mig. Och den här kan jag ju också då sätta på min lampa. Och så kan man liksom stänga. Svin nice. Och allt det här var på svinbra pris. Jag bara kände att nu ska jag bli liksom värsta fräscha tjejen som kan sminka sig med liksom en sminkspegel. Och jag har en TikTok ring light. Så hörni, gå in nu och tävla för att vinna Lykos presentkort på 1000 kronor. Och som sagt, ni ska följa mig och Lyko på Instagram. Gilla mina videos och kommentera er Instagram-namn under den här videon. Och sen, det är frivilligt, men kanske något annat kul kan du skriva. Men hörni, jag kommer låta ut vinna om en vecka, så att vi ses då med den lyckliga återvinnare. Men jag kommer också länka till alla de här produkter som jag har beställt denna gång, så att ni kan klicka in på det. Men jag tycker det är dags för dig och mig att gå på promenad. Ja, det gör vi. Okej, okay, let's go. Ja, det blir gud. Oh no, I gave my heart away. Went a bit too far. Blir det, ta med lite lunch från Lätt. Ja, nu är vi hemma för en promenad. Jag tog med mig lunch, Cookie har fått lite lunch. Så ja, jag är fett hungrig, så jag ska damma. Jag beställde en lax Poki från Lätt. Och Cookie, där är mat. Och om typ någon halvtimme ska Starsken komma också. Så då får vi se om vi kanske går till Bröd och Salt och jobbar eller något. Ja, jag var det gott med lunch. Ja, vad duktig du är. Är i magen och snart kommer städerskan, så jag tänkte faktiskt att jag och Cookie tar med lite jobb, lite data och går bort till Bröd och Salt, tar en kaffe där, sätter sig och jobbar och låter städerskan få städa här i fred. Så följ med. Så nu är vi ute och går, men jag snackade precis med Agnes och jag kunde faktiskt gå förbi och lämna Cookie redan nu. Det är som, jag måste gå iväg nu för städerskan och jag ska eventuellt kanske på en AV sen, så det kändes lika bra att lämna Cookie redan nu. Så vi går bort till Agnes och lämnar hunden och sen går vi till Bröd och Salt.
hörni, nu har städerskan precis gått. Och jag, som ni såg, jag smög in och började göra mig i ordning medan hon städade, för att jag skulle hinna iväg, för jag ska träffa Jossan på ett glas. Vi bestämde för att ta en liten spontan AV. Och det här är dagens outfit. Very nice. Så jag ska bara slänga över en kappa och så tar vi oss bort. Vi ska ta ett glas på Combo vinbar. Så so, yeah. Back to the basics, middle of things, but I've never been basic. Run around bases, came from the basement, never been shameless. So I got stay in the streets, get dangerous, so I might bang it. Don't like hanging, less than family, please don't claim it. Like what you claiming, what you saying, what you bought and what you need. I'm at the house, ain't at the club, I'm really chilling with my seed. I love my poppy, but me on, I'm really chilling with OGs. Don't test my gangster, think I'm bitch, mate, we gon' fuck around. Tryna be here for a while in a good time, but we ain't stressed out, just good wine. When I look in the mirror, yeah, I look fine. Good people, times and good wine, good wine. God morgon torsdag. Woo, gud. Jag är inte nyvaken, men jag har tagit en ganska lugn morgon och ska nu gå ut på en liten promenad för solen skiner och hämta ett paket och sånt där. Och sen måste jag duscha. Jag är trashy. Och sen så ska jag åka ut till Värmdö. Men just det, igår, jag filmade inte så mycket. Men jag tog en AV med Jossan. Skittrevligt, satt och drack gott vin på Combo vinbar. Och sen gick jag hem, käkade middag och gick och la mig. Så att, perfekt, liten onsdag. Men nu är det en ny dag, solen skiner, let's go. Jag är så taggad på att ta mig ut i solen och lyssna på bra musik. Let's go! Well miss, I guess I'll be on my way now. Så nu har jag duschat. Jag tänkte tvätta håret först, men jag bara, fan, jag lockade ju igår med min vågtång och det känns waste of a styled hair om jag ska tvätta idag. Så att jag körde lite tångshampoo och hur snyggt? Love it. Det här är min simpla outfit. Nu ska jag packa med för att jag ska åka ut i Värmdö, tänkte jag. Det blir skitmysigt. Köra en torsdag ute on the countryside. So yeah, it's a vibe. It's such a vibe. Love it. Då får vi. I can tell you my problems, meditating my silence. But I keep pushing my pen, rotating my stylus. Brokenness feeling like sin, now no breath, low dollar. Used to be left on red, now all the girls go holler. Now all the girls go follow. Så hörni, nu är jag hemma hos Alexander. Solen håller på, skiner in här. Det är så underbart, han har verkligen solläge hela dagen och kvällssol, det är så underbart. Och, men jag är så hungrig, för jag gick förbi lätt på vägen och köpte med mig en sallad. Jag tog den asiatiska salladen och så tog jag till kyckling. Åh, med jordnötssås. Tamam. Så jag ska äta, sen måste jag sätta mig och redigera innan Alexander kommer hem. Någon som skulle kunna sätta sig här ute och äta. Kom med. Gud ja. Allvara så. Så uppdatering, klockan är 16:30, Alexander har kommit hem från jobbet och vi svirade om direkt och jag ska följa med han och träna. Booyah! Och jag är så taggad. Ja, det är det. Så let's work out. Gud, vi matchar. Vi är färdig. We match, match. Så jag ska göra mitt bästa. Men gud. Yay! Och det räcker så bra. See the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and a giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You
see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like bone crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shitty, my bros raw. No breaks, we go. Shade, that's a no. Go high, go low. Like spinning in a 6-4-4. Cash money like 504. Ball like AD24. No sleep, need more. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bucks. Pick it up. You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bucks. Pick it up. Ooh, I'm a real one, my day ones. Nu har vi gymmat klart. Och det var ett pissjobbigt pass. Och jag höll på att gråta och bryta ihop x antal gånger. Speciellt ena övningen när jag gick ned med varandra ben. Ja. På ena sidan så var det jättejobbigt. Nej. Bulgarian split squat. Då, alltså jag var såhär. Oj, kolla himlen. Ja, jättefint. Förlåt, vad säger du? Då var jag såhär, jag höll på att börja gråta. Men den är jättejobbig, den är obehaglig typ, eller så. Ja, men på den sidan jag var svag, eller var svagare på, då höll jag på att börja gråta. Men nu har jag gjort det och nu känns det som att, som jag sa till Alexander, som jag har varit hos psykologen och så bearbetat en massa känslor. Eller såhär, jag gick igenom, det var skitjobbigt och ångest i början och nu har man liksom, nu är det över. Nu är ångesten borta. Nu blir det food time. Ja, vi ska hem och bara fixa oss snabbt. Jag måste få lite jobb gjort. Sen ska vi iväg på en liten middag med några vänner. Men det kommer ni inte följa med på för att jag måste få upp den här videon. Så jag tänkte bara påminna er om tävlingen jag har med Lyko. Där ni kan vinna presentkort på 1 000 kronor. Och tävlingsreglerna kommer stå i beskrivningen. Så bara gå ner och kika. Så glöm inte in, eller ni måste då följa mig. Följ Lykos Instagram. Ni gillar den här videon och kommentera er Instagram-namn. Och så kommer jag låta ut en vinnare nästa vecka. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Ses på nästa video. Love you. Vill du knalla?